allesammans, mitt namn är Mattias Martin, eller vad fan jag nu heter. Och skärtligt välkomna ska ni vara tillbaka till Subnautica. Avsnitt nummer 36 kanske, jag vet inte, det är inte så viktigt. Men stort tack till att det var så bra respons på förra avsnittet. Att vi är tillbaka igen med Subnautica. Och den här gången har jag faktiskt en plan på vad vi ska göra idag. Vi har lite grejer som vi faktiskt måste göra här. Först och främst så måste vi faktiskt ta och dricka lite vatten, för att jag håller på att bli törsta ihjäl här alltså. Jag är så jävla törstig så vet jag fan vad jag ska göra. Så jag dricker lite vatten. Åh, nu jävlar, nu är jag inte så törstig längre. Och jag har hittat en del grejer som vi måste göra här. Vi måste göra en survival knife, och den kan vi göra direkt nu. För att vi hade ju plockat massa såna här gula grejer som växte på ett träd i förra avsnittet. Och då fick vi så att vi kunde göra silicone rubber. Och då kunde vi göra en kniv. För resten av grejerna hade vi. Resten av grejerna som vi ska ha är en habitat builder, men också en repair tool. För vi vill fixa upp den här. Ja, ni ser här, den där kabeln ska ju inte hänga och slänga där. Den ska ju vara lite, den ska ju sitta fast där, ser man ju helt enkelt. Och den där ska ju inte blixtra, och den där ska ju inte blixtra. Utan vi vill fixa den här så det är lite fint och så här, så vi kan vara i våra lifepod om vi känner att vi måste det. För att göra en repair tool så behöver vi magnesium. Och för att göra magnesium behöver man salt. Och vi har ett salt. Vi behöver två till. Och sen för att göra habitat builder behöver vi computer chip. Och för att göra computer chip så måste vi ha silver. Och där har vi inte hittat någonting än. Och så måste vi göra ett till batteri, så måste vi ha mer koppar. Så. Planen är... Åh, nej! Sluta. Alltså, vad fan, att det ska vara mörkt jämt. Okej, jag vill ha en sån här airsack. Hallå, airsacken. Ge mig dig. Tack, Bengt! Fuck the fuck off, Bengt. Ja, men jävla, alltså varför bor jag där det är typ Bengt hem? Det är hem Bengt bor. Åh, herregud. Det jag försökte säga var att planen är att fixa de här grejerna. Och även hitta fragments som kan göra så att vi kan göra andra coola saker. Delvis en ny Seamoth. En Seamoth som vi kan använda för att köra runt dig. För att det kommer vi behöva för att ta oss till Auroran. För dit dit åker jag inte utan en Seamoth. För att det finns läskiga djur där. LED. Åh, jag vill ha silver. Men jag tror inte man hittar silver här. Jag tror man hittar silver i en liten grotta under där. Vad ska vi göra, kan man tänka sig? Jag vet inte. Jag måste hitta något som jag kan använda mig av. Hallå? LED, men vad fan, jag har nog aldrig, okej, jag har säkert använt LED någon gång i mina tidigare playthroughs, eller playthroughs, jag har ju aldrig spelat klart spelet. Nej, men tidigare gånger jag har spelat spelet, så tror jag att jag har använt LED någon gång kanske. Men det är inte så att jag känner att jävla vad jag ska ha LED, utan det är mest koppar och guld och silver och allt sånt där tror jag behöver. Koppar får jag ganska mycket av nu, men är det fullt nu kanske? Nej, det är ganska mycket, men inget silver. Vi har två salt dock. Då kan vi börja med att göra... Då kan vi ta och simma tillbaka till våran lilla lifepod där borta. Och nu var vi framme. Nu jävlar ska ni få se när jag bygger en sån här repair tool. Och så reparar vi hela den här jävla grejen. Vi behöver göra magnesiumet först. Och då behöver jag ta det saltet som jag la i här. Som jag inte la i här för att det ligger där. Nej, ja, åh, jag kunde inte göra den. Jag tänkte fel. Jag tänkte att jag hade lagt mitt salt här i. Så jag har bara två salt. Men jag behöver tre. Så det var ju fail. Jag känner att det går bra. Det går jävligt bra. Gör det. Nej, inte riktigt. Jag behöver ett till salt. Okej. Jag ska vandra runt lite här nu. Hitta lite grejer som jag kan använda mig av. Och så hörs vi om en liten stund. Det gör vi. Jajamän. Jävlar, här är jag och försöker bara... fan, jag måste andas. Shit. Vart kom vi till? Det där är det läskigaste djuret i hela spelet, för att fy fan vad de skrämmer mig varje gång. Salt! Herregud! Nu undrar grejen i. Jag måste bara hitta tillbaka mitt lilla hål. Vart fan var det jag kom ifrån? De där jävla djuren alltså. Man kommer in i en grotta så här och så man skit och så bara och så ska de försöka attackera en och spränga en, och det vill inte jag. Men här silver och guld. Och silver och guld till mig. Det är bra. Jag gillar det, för det är bra. Nu åker vi in här. Fast inget där. Jag kommer dö om jag inte kommer ut. Åh, den där var sprängd redan. Åh, den där var sprängd. Okej, så vi börjar här med att göra lite vatten. Och så kliar det på min näsa så in i helvete.
Yes, nu jävlar, full fart. Åh, ha, hi, sådär. Bra. Nu jävlar ska ni se när vi fixar den här saken. Okej, nu har vi repair tool här. Kolla vad fin den är. Okej. Ja men, bara 40. Jaha, nej, power är där nere, det var inget. Okej, så vi weldar den här. Nu ser ni, kan vi fixa och åker den där kabeln och hänger och slänger inte kabel längre. Så bara får vi, sådär. Nu får vi lite mer power här inne, vet ni. Status okej. Men så såg det inte ut förut. Och nu vet jag att man kan ju fixa den här också. Och då kommer de säga någonting, tror jag. Man kommer få något meddelande, men det är så jävla tråkigt att lyssna på. Okej, vi lyssnar. Okej, var det samma meddelande som vi fick nu eller? This is LifePod 4 requesting immediate assistance. We have touched down too close to the crash site and radiation levels are too high to disembark. Okej. Okay. Det där meddelandet har inte funnits tidigare när jag har varit med och spelat. Okej, okay. Ja, men då fick vi den där LifePoden. Ser ni där? Det är en LifePod där borta som vi kan åka till om vi vill det. Men då måste vi ha Seamoth Verge så vi kan åka dit och är det långt bort. Vi är fan 651 meter och det är långt! Vart fan har vi Seamoth någonstans då? En till nytt meddelande. Ett till LifePod 6, vart fan var det? Där borta! Oh my god! Så mycket LifePod, so many people alive! Maybe not, tror de är döda. Jag tror nog inte att de lever så mycket. Så vi gör ett computership. Med det här computershipet så kan vi då göra en Habitat Builder. För vi hade ett batteri också. Och med Habitat Builder, nu ska ni få se här. Habitat Builder, det är liksom grejen att ha i Subnautica. Jävlar vad bra det där rimma. Haha, nu ska jag ut och simma. Okej, jag ska sluta nu. Titta bara, vi kan bygga foundation, vi kan bygga compartment, vi kan bygga compartment, vi kan bygga... Jaha. E-compartment, L-compartment, T-compartment, X-compartment, glass-compartment och grejer. Vi kan bygga base attached air pump. Den där har jag aldrig sett. Pumps air into pipes, stege och lite sån här skit. Och sign. Och det är sign... vill vi ha mycket av. Många frågade efter det i kommentarerna på förra avsnittet av Subnautica. Kommer Wall of Fame komma tillbaka? Självklart kommer Wall of Fame komma tillbaka. Men jag måste ju ha någonstans att bo först. Så att jag kan ha någonstans att sätta upp Wall of Fame på. För det går inte att bygga någonting riktigt i LifePodden. Så vi ska börja bygga vår första bas här. Vi kommer säkert inte bo här sen. Men det är bra att börja med att bygga här. Okej, så nu ser ni här att man bygger så här. Och man väntar på att det ska bygga klart. Så där. Nu har vi en foundation. Vänta, blir det här för trångt? Står de för men fan vad det var mörkt nu då. Shit, jag tror att det blir för trångt. Åh nej! Ja men, hallå! Nej! Det var ju därför det blev mörkt, mitt jävla pappskaft! Var det därför det blev så jävla mörkt? Åh, jag är trög. Vad fan, vad äcklig du var. Massa fläckar på dig och grejer. Usch, om du inte var äcklig nog redan. Usch. Så, okej, nu har jag samlat på mig lite mer titanium här. Så vi ska se om vi kan bygga klart det som jag vill bygga klart. Bengt. Fan, jag såg bara skuggan av Bengt. Men han var ju för fan hela vägen där borta. Skräms inte sådär, Bengt. Kolla vad äcklig du är. Usch. Ja, men snabel också. Fan, jag har så jävla lite luft. Jag kanske ska bygga en till air tank kanske, vore bra. Okej, vad kostar det att göra en ny jävla oxygen tank? Jag klarar inte av det längre. Oxygen tank, jag behöver glass. Vad fan behöver jag för att göra glass då? Kan jag göra glass här? Tack, nu gör vi glass. Nu jävlar ska vi ha lite mera luft i lungorna. Det ska vi ha. Jag vill ju gärna kunna andas, va? Tack! Nu kan vi andas lite mer. Somebody once told me the world is gonna roll me. Så där, nu jävlar ska ni se. Jag ska bara upp och andas lite här. Här, nu satte jag precis dit den första energisourcen till våran första bas här. Det här är ju liksom, det är inget märkvärdigt den här basen, men vi måste ju börja någonstans i alla fall. Jag ska sätta dit lite sådana här mer solpaneler så att vi kan få lite energi till basen. Så att vi kan vara där inne, för att annars kommer det inte in någon luft. Det genereras ingen luft om jag inte har någon energi. Så där, vi har tre stycken sådana där till att börja med nu. Och nu så kan vi gå in här i våran bas. Och då ser vi att det ser ut så här. Jag hade för mig om att man kunde bygga ett runt rum från början. Men man kanske inte kan göra det från början utan man måste lära sig där nu. Men... här ser vi då några saker som vi vill bygga. Vi vill bygga
ett locker här. Vi vill kunna bygga något ställe där vi kan ha lite massa grejer. Så jag tänkte vi bygger det här inne till att börja med. Vi börjar med att bygga lite lockers här så att vi får plats med lite grejer. Så basen ser ut så här just nu. Det är inget märkvärdigt, jag vet jag har gjort mycket bättre baser, men just nu så ser den ut så här. Och det är en bra början, då har vi någonstans att komma tillbaka till. Inte bara den här sketna lilla lifepodden som är här som man inte får plats med någonting i överhuvudtaget. Hittade även när jag var ute och letade efter saker så hittade jag även en fragment till en mobile vehicle bay. Och den behöver vi för att göra Seamothen sen också. Vi behöver hitta fragments till Seamoth så vi vet hur vi gör Seamoth. Men för att göra Seamothen överhuvudtaget så måste vi ha en mobile vehicle bay. Så att den kan konstruera Seamothen som vi ska åka i. Och för många av er som är nya till Subnautica så har ni säkert ingen aning om vad en Seamoth är. Ni som har sett Subnautica vet definitivt vad en Seamoth är, men jag ska förklara ändå. En Seamoth är som en liten ubåt som man kan åka runt med, och det gör den väldigt, väldigt mer skyddad mot farliga djur som Bengt och ja, de här jävla skjuta ut ur en jävla liten grej och skrämma livet ur mig sak. Skyddar den också. Men framförallt så skyddar den ganska bra mot Reaper Leviathans. Och för er som vet vad Reaper Leviathans är, så vet ni vad jag pratar om. För de som inte har sett vad en Reaper Leviathan är, då har ni något framför er kan jag lova. Det är det är läskigt. Det är läskigt. De är stora och de är läskiga. Och ni kommer säkerligen med 100% sannolikhet få träffa på en i den här Let's Playen. För att det är jävlar. Jag har ett silver ore. Jag behöver mer. Quartz har jag lite grann. Så vi måste ge oss ut på jakt efter silver! Och silver, kära vänner, hittar vi nere i våra grottor. Vi ska ner i lite grottsystem här om vi kan hitta någonting. Grotta, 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 ner i grottan. Vi ska grotta oss ner i grottan. Hej, salt till mig. Tack, salt, tackar. Ah! Åh, oh, jävlar, nu var jag nära på att simma in något ställe som jag inte vill simma in i, för att det där är läskigt. Och jag tror jag sa fel i förra avsnittet. Det där är inte Bone Sharks. Det var någon som skrev det i kommentarerna. Det där är inte Bone Sharks. Bone Sharks är definitivt läskigare än de där. Det där är Stalkers, tror jag de heter. Stalkers kanske. Ja, just det, för man kan få Stalker Tooth av dem. Och det kommer vi också att behöva i framtiden. Men inte just nu. Just nu är det som vi behöver silver. Här kommer jag emellan här. Kommer jag in. Åh, tappa, lalala! Åh, du din jävla fan. Vad du är läskig. Usch, usch, usch på dig. Hur många gånger har inte du skrämt mig? Fan alltså, de där jävla spräng i sekunden när de ser mig sakerna. De kan ju för fan... De ska dra något gammalt över sig. De och Bengt. Varför finns de och Bengt? Det undrar jag. Det vill jag ha svar på. Varför finns de? Okej, han sitter in i väggen, då är det lugnt. Tror jag. Varför finns de och Bengt? Varför finns de och Bengt? Ah! Okej, det är lugnt. Ah, men vad fan, jag hittar inget silver. Wow. I wanna know what love is. I want you to show me. Ah! What the fuck? What the fuck? What the fuck? What the fuck? Lägg av! Du kan inte hålla på oss där. Jag vill silver. Ge mig silver. Oh, fuck it, this shit, this fucking this shit. Dehydration detected. What the fuck? What the fuck? Okej, ut, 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 ut. Vatten, har jag vatten? Tack! Nej, vad fan, kastar jag vattnet? Vart kastar jag vattnet? Ge mig det. Åh! Oh. Ja, oh, den där saken skrämmer ju skiten ur mig. Den kan dra åt helvete alltså. Jag måste äta snart också. Herregud! De där grejerna! Fuck you alltså! Nu jävla, men vad fan! Ah! Nej, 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 nej! Ah, nej, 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 nej! Åh, vad du skrämmer mig. Herregud. Varför är jag i de här grottorna för? För att jag behöver silver såklart. Men det finns ju för fan inte ett jävla silver guld där inne. Ja, kanske. LED! Men fan vill ha LED? Ah, det där är de där krymmade upp i saker. Saker, de där äckelpöckel. Äckelpöckel.
Tre äckelpäckel på raken. Hej då. Jag går in här. Och vi är då. Koppar, jag vill inte ha koppar, jag vill ha silver. Okej, nej, men Bengt. Ho. Vad har vi här då? Men nu kommer den här powern att ta slut snart. Slut, var är jag nu? Battery charge fragment! Hur många behöver jag? Två stycken! Det är ju som hittat! Battery charger, vet ni hur bra det är? Då kan jag ju för fan ladda upp mina batterier. Shit, jag måste upp till ytan. Jag måste ju ha silver och guld och guld och silver och silver och guld och guld. Och jag måste äta också. Fan också. Jesus Christ, jag måste gå härifrån nu. Vi måste ha... Nej, jag har inget nytt batteri. Åh nej, då måste jag simma hela vägen tillbaka. Det är för fan aslångt! Titta vad långt bort jag är! Ja, men det är väl bara att börja simma då? Åh, snälla säg att det är silver. Guld! Silver, okej, nu har vi hittat en grotta här som det kan vara lite guld och silver i. Det här kan finnas mer guld och silver i, men det kan finnas jävligt farliga sådana här ut och sprut och hej och hå grejer här också. Guld, nice. Guld, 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 guld. Lite luft till mig, tack. Luft till mig, tack, sa jag. De här ger mig luft om jag står vid dem. Kom igen. Tack, lite mer luft. Tack, tack. Okej, nu har vi luft här. Vad har vi här då? Silver, säg silver. Yes, säg silver. Yes, jajamän, det var typ så mycket silver vi behövde, tror jag. Vad behöver vi mer för att göra en habitator? Fabricator, wiring kit och computer chip. Wiring kit och computer chip är det vi ska ha. Wiring kit och computer chip. Och så går vi en här, och så tittar vi där, och så ser vi att vi kan göra computer chip. Och wiring kit. Fuck yeah, vi kan göra en fabricator. Då behöver vi inte gå upp hit något mer. Fuck you, fucking lifepod. Åh, nu kände jag att vi är på gång. Nu känner jag att vi är på gång. Jag har också byggt ett till skåp här, för det börjar bli jävligt mycket med grejer här. Men nu, kära damer, kära herrar och alla andra, nu jävlar, nu ska ni få se. Jävlar, den där tar vi lite. Åh, om jag inte tar till det med titanium, då kommer jag gråta. Ja, du, jag behöver inte gråta. Vilken tur. Då ska vi se, en fabricator, vart ska vi sätta den? Vill nog ha den där, nära och bra. Så där. Och nu kan vi då göra massa saker. Fast här inne så kan vi bo här för alltid. För alltid. För alltid. Vi hittat två fragments. Jag hoppades på att vi skulle hitta lite mer. Vi hittat en battery charger fragment och det är jättebra. För att då kan vi ladda upp de batterier som vi använder. Vi har också hittat en fragment till en mobile vehicle bay som vi måste ha för att kunna göra en C-mod sen. Vi har inte hittat något enda fragment till en C-mod och det är dåligt. Men vi har fått alla de här grejerna. Vi har fått en repair tool, vi har fått en kniv och vi har fått habitat builder. Och vi använder habitat builder för att bygga allt det här. Så jag tycker det är faktiskt en helt okej dag. Det är en helt okej dag. Och i nästa avsnitt då måste vi fan se till att få en liten C-mod så vi kan åka runt. Och hämta ännu mer fragments. För det vill jag göra. Jag vill ta mig ut på lite äventyr nu. Nu är jag trött på att vara här i de här säkra shallows som det heter. Safe shallows. Men det var det värsta ut på den här videon. Om du gillar Subnautica och vill se mer, glöm då inte som vanligt att slå på den där gilla knappen. Prenumerera om du inte redan gjort det. Så hörs i nästa video. Ha det så bra och hej då.